Den 36-åriga brittiska skådespelerskan Honeysuckle Weeks är försvunnen, det rapporterar BBC. Weeks är framförallt känd från den brittiska tv-serien Kommissarie Foyle, där hon spelade karaktären Samantha Stewart. Hon ska ha försvunnit under torsdagskvällen från den brittiska kuststaden Chichester. Och den brittiska polisen har sökt efter henne sedan i torsdagskväll. Men enligt The Telegraph har hon vanligtvis god kontakt med familj och vänner, varför det här beteendet anses som avvikande. Och polisen uppger att man är oroad över hennes välbefinnande.